Vad är det nu då? Han skriver ut programmet för nästa. Ja. Han håller på att programmera in syntarna här. Ni får vänta ett tag. Nu tror jag att vi har kontakt med Los Angeles. Hello, hello. We have some problems here with the microphones. Hello? Can you hear me? We got some problems with the microphones. We don't know. It's very confusing everything. I want to put the microphone into my back, but something is wrong. Just turn around. Ja just det, nu är det dags. På med handskarna grabbar. Ja, en kille som går på sushi bar. Ja just det. Det handlar om japansk mat. Vad som händer. Okej, okay. Bulimia kallar vi den för. Oh. Stasera Miboto. Sushi bulimia. Bullemist var på McDonalds igår kväll. Gick fram till kassörskan och gav man fet smäll. Ha en bra dag, ge mig hela lagret. Så skit i, skit i, skit i. Dagen därpå kom för att låsa upp. Ingen var kvar, bara han som kastade upp. När dagen var slut så satt han kvar. Blockera muggen i alla sina dagar. Han sa skit i, skit i, skit i, skit i. Mitt hår är långt och stripigt, stripigt. Jag stirrar på väggen och spegeln på min vägg. Allt jag ser är skit och skägg. Jag sa skit i, skit i, skit i, skit i, skit i, skit i. Det var en vanlig dag på en sushibar. Då kom vår hjälte, inget blev kvar. Det tog slut all råfisk. Och jag sa skit ut, skit ut, skit ut, skit ut. Då kom det en liten karate japan. Bröt upp muggdörr. Och vem tror ni där var? Vägra gå ut, där sitter han än. Äta och skita och ingen vän. Han sa skit ut, skit ut. Mitt hår är långt och stripigt. Jag stirrar på spegeln på muggens vägg. Allt jag ser är skit och skägg. Jag sa skit i, skit i, skit i. Jag sa skit i, skit i. Mitt hår är långt och stripigt. Jag stirrar på spegeln på muggens vägg. Allt jag ser är skit och skägg. Jag sa skit i, skit i, skit i, skit i. Ge fan i det hela. Det är ingen idé. Ägna dig åt anorexia istället. Vi är ju trots allt på kulturhuset. Ja, det här är kultur, ja. Så vi tänkte ta upp flera. Vi måste försöka få lite mer kontakt med det här, alltså. Vi måste ta lite mer kontakt med publiken, tycker jag. Kolla med datorn. De verkar vara inne på...
akustiska grejer. Kör lite akustiskt. Då har vi en grej som jag har sett mycket på tv. Vi i alla fall har gjort det. Jag tror de kom på det på tv. Går på teaterskola. Jag gör vad som helst för Bertoluccis kropp. Till och med kan jag tänka mig att stoppa upp honom någonstans i alla hål. Bara når mitt mål och får vara bredvid när Lars Ulvenstam gör entré. Hemma i färg-tv jag vill bli känd, och jag kommer leva för evigt. Men alla ni som ser mig ska dö. Och jag kommer vara med i tv. Jag ska stå där och bada i snö. Och alla jävlar som mobbat mig i plugget, ni ska få smaka på gammal ost. På både mozzarella och halacki och gorgonzola. Well, hello. Jag heter Yngvi och jag vill bo på Bahamas. Jag bjöd en snubbe på CBS på en braja. Han lyssnade på vår demo och började haja. Började ta mig in i kontrollrummet. Och där förlorade jag all kontroll. Det var det rock'n'roll i dur och moll. Bland bolstrar och dunfjädrar i hans jacuzzibad. Jag kommer att leva för evigt. Som ser mig ska dö. Och jag ska vara med i tv. Jag ska stå där och bada i snö. Och ni era jävlar som inte förstår mig, ni ska nog få se mig med Lars Ulvenstams nyfiken på. Då ska jag tala ut om er era jävla svin. Åh, jag hatar er. Jag sätter mig ner. Morgonregnet bara faller. Precis som tårarna längs min kind.
Ja! Jag kan inte låta bli. Jag minnas. Vad du minnas? Du. Solen sken i min gardin. Men nu är himlen grå. Det är så jävla roligt att vara från Skåne. Vi ska inte tro att vi saknar känslor fast vi har slips. Filmar och runkar till det hela. Nun, meine Damen und Herren, es willkommen einen glücklich Sex-Hit vom Dortmund. Einen Disco-Hit that will beat your nerves off to pieces, maybe. Som sagt var, om sexslavarna här skulle kunna komma med sin hitbetonade melodi. Oh, okay. 1, 2, 3, 4. Mamma, mamma, mormor, jag kan inte stanna. Vällingen är tung och gör mig slö. Det finns ingen tid över för köp konserver. Ingen tid över allt köpte hö. Min pappa var en pojke som åkte till Berlin. Han rumlade runt och förde sig som ett svin. Sen träffade han mamma som skar kuken av han. Och så gick det som det gick och jag kom fram. Heliga sköpte. Ingen jävla puré. Men gröten var söten. Yeah.
ursäkta mig. Nanna var en flicka som flög sin kos till Rio de Janeiro för djungelns skull. Nanna, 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 var snäll och stanna. Du om någon kan få mig att falla kul. Min pappa är en pojke som tar sin kris hur som helst som en äkta polis. Han sitter inne med hemlig information. Ebbe Karlsson ringde, tur var det. Den gröten var söten, ingen jävla puré. Häftiga möten. Du, jag Gröten var söten, ingen jävla puré. Heliga sköten. Du, jag har lite problem här med det tekniska, märker jag. Jag har aldrig sett mig glädje göra sådär. Nej, inte jag heller. Det var det som konfunderade mig och gjorde mig lite osäker. Han använder nog gaffat hej, tror jag. Ja. Nu kommer en låt om sexuella övergrepp. Det hände sig på Handens polisstation att en polis där gillade amatörfilmer. Snut ifrån handen och hela hissen luktar kiss. Kom in och håll mig i handen. Jag vill så gärna filma dig. Jag vill så gärna filma dig. Och jag kan se på ditt ID-kort att du är bara 15 år. Men jag måste få filma dig med snut från handen. Jag vill så gärna filma dig. Åh, ja! Du är en 15-årskis och jag är en normal svensk gris. Inte vad jag ska tro. Jag tror din mamma aldrig sett dig filmat så här. Jag tror din mamma aldrig sett dig så här. Du har en vän som är 14. Han är också välkommen upp hit. Vill du se hur jag gör själv? Ut från handen. Jag vill så gärna filma dig. Åh, ja! Du är en 15-årskis och jag en normal svensk gris, ja, ja. Jag tror aldrig att min mamma sett dig så här. Det är en videofilm. Polis, polis, polis. Polis, polis, polis. Polis, polis, polis. Polis, polis, polis. En polis i kris. De avlyssnar och filmar.